Hejsan, den här videon ska handla om Pascals princip som kan vara ganska svår att förstå. Den vänder sig till grundskolan. Vi håller på med tryck i vätskor och i luft i årskurs 7. Och den här jämte Arkimedes princip är väl två viktiga principer som vi har mycket användning av. Och därför är det bra att känna till den här Pascals princip. På bilden där så ser ni en grävmaskin och det är ett sånt verktyg där vi använder oss av principen. Jag ska försöka få fram en cursor-slag. Ja, vi kan köra så här. Här till exempel så ser ni att det finns rör. Och så är det slangar som går från de här rören och även här uppe. Och de här slangarna är oftast fyllda med olja när det är maskiner. Och de hjälper ju grävmaskinen att gräva, att styra grävmaskinen. Det är det ena, men de förstärker också kraften så att skopan här på grävmaskinen kan då, ja, den är riktigt stark och kan gräva stora, lyftas mycket sten och så vidare. Så det är ett ställe vi använder sånt där. Det finns även i när man byter däck på bilar, hydrauliska domkrafter. Det finns två begrepp här som vi inte pratar jättemycket om. Det ena är hydraulik och då är det tryck i vätskor. Så den här grävmaskinen används av hydraulik. Sen finns det också pneumatik och då är det tryck i gaser. Man kan använda lufttryck i olika maskiner också. Och det här styrs av en princip, Pascals princip. Så vi ska titta lite på det. Och då har vi här ett urör. Det är ju fyllt med en vätska här. Så här är vätska och här är en kolv och där är den andra kolven. Vad händer då om jag trycker med en kraft på den ena änden av på den här ena kolven? Jo, då kommer det här att inträffa. Den andra kolven åker upp lika mycket som den första kolven åker ner. Så om den här åker ner, säg 5 cm här. Om de här rören är lika breda så kommer den här också åka upp 5 cm. Ja, det var väl inget konstigt. Nej, och vad säger det här oss? Jo, det säger oss att vi kan förmedla krafter genom en vätska. Så vätskan kan leda kraften här genom. Så om jag trycker på ett ställe så trycks det ut på ett annat ställe. Och det som är bra med vätskor är att de kan inte tryckas ihop särskilt mycket. Luft kan man trycka ihop, komprimera, men vätskor behåller liksom sin volym. Så ja, den här. Man kan ju tänka sig då att det på något sätt skulle trycka ihop vätska, men det gör den inte så mycket. Väldigt, väldigt svårt att trycka ihop en vätska. I det här fallet spelar det inte så stor roll för att trycket kan ju då fortsätta till andra sidan och den här kan ju röra på sig. Men om vi tittar på nästa bild, och det är ju det här egentligen som visar Pascals princip. Så här har jag en kolv. Ja, ni ser inte. Jag måste få den här. Har någon sån här cursor? Ja, strunt samma. Jag trycker här på kolven med en kraft ner. Jag gör lite större pil så här. Men nu ser ni att det är ingenstans som någonting kan tryckas ut. Den här kolven trycks ner i vätskan. Och vätskan kan inte tryckas ihop särskilt mycket. Det intressanta är att trycket blir lika. Det trycker mot glaset här. Överallt i vätskan. Så det kommer trycka lika mycket överallt runt här i kolven när jag pressar ner den. Och det är egentligen det som är lite Pascals princip, att trycket är samma. Trycket är lika överallt i vätskan. I ett slutet system.
Och det är det här som är ett slutet system, det som ni har här. För vätskan kan inte ta vägen någonstans. Så systemet är liksom stängt. Så om jag trycker här, ja, då kommer det trycka på alla sidor. Inte att förväxla med bilden bredvid här. Som ni ser på vattenflaskan här. Den har jag borrat små hål i. Och då ser ni att vattenstrålarna är minst här uppe. Och sen blir det lite större vattenstråle här. Och sen blir det större tryck här. Och det beror ju på att trycket ökar. Här ökar trycket med djupet. Så längre ner, högre tryck, djupet. Och det beror också på vad det är för vätska. Men det här är inte slutet, här är det öppet här uppe. Så luften ligger på här och det är ingen som pressar. Inget tryck som är tillfört förutom det lufttrycket som finns. I kolven här så trycker vi ju liksom ner kolven. Och då blir trycket här lika i hela kolven. Inte som i den här öppna flaskan. Och vad har vi för nytta av det här? Jo, kollar vi på nästa bild här. Ja, först måste man förstå formen för tryck, så den har jag satt upp där. Det här P:et här, det betyder tryck. Och P:et kommer från pressure. Enheten för tryck är pascal, så det är också enkelt att komma ihåg. Efter pascal då som började räkna på det här med tryck. F här, bör ni känna till nu, det står för force. Och då ritar jag oftast, det är en kraft. Jag ritar då röda kraftpilar. Och A här står för area. En yta. Så trycket beror på kraften dividerat med area. Det är kvoten av kraft och area. Okej, okay. Så om vi lärt oss tidigare att om vi har en stor area här, då blir trycket lågt i vanliga fall. Och om vi har en liten area, till exempel om man står på ett par skridskor, då blir trycket högt. Men om du står på ett par skidor, då är arean stor, då blir trycket P lågt. Ha, okej. Okay. Hur ska vi använda oss av det här nu? Jo, vi ska använda oss i det här exemplet av en kraft som jag har markerat F1 här. Det här är kraften och den är 100 newton. Force 100 newton. Och den pressar ner den här kolven i en vätska. Arean som den här kolven har, det har ni här i det gråa fältet här. Den är 0,1 kvadratmeter. Och då kan vi ju räkna ut trycket för den här kolven, eller det trycket som sker här. Oj, vi ska ha svart färg, syns. Trycket som blir här, P, är lika med, ja, vi har 100 newton. Delat med arean som är 0,1 kvadratmeter. Om man delar med någonting som är mindre än 1, så blir det mer. Man kan förlänga det här. För er som tycker matten är krånglig. Så jag kan förlänga det här med 10. Och det här med 10. Så. Och då blir det där uppe nu. 1000 newton. Delat på 1 kvadratmeter. Och då blir det trycket 1000. 1000 delat på 1 är 1000 pascal. Och 1 pascal är ett väldigt lågt tryck. Så man brukar prata om kilopascal. 1 pascal är ungefär vad ett A4-papper trycker på din hand. Det är knappt så att man känner det. Här har vi nu 1000 pascal. Så det skulle vara 1000 A4-papper. Så det blir ju ändå lite tryck. Men vi skriver om det och använder ett prefix. Så jag skriver 1 kilopascal. Det är en väldigt vanlig enhet att mäta tryck i. 1 kilopascal. Det betyder 1000 pascal, för kilo betyder 1000. Och det intressanta med det här är att det här trycket 1 kilopascal som jag lärde er tidigare, så är det samma i hela vätskan. Så det trycket som går ner här, ja, det sprider sig åt alla håll i vätskan och det är lika stort.
1000 pascal eller 1 kilo pascal. Så trycket fortsätter bort hit till de stackars fiskarna här, och det trycker även på den här kolven. Det trycker mot botten, ja, det trycker åt alla håll. Den här kolven här uppe är ju rörlig. Och nu inträffar magin här. Om den hade varit lika stor area, alltså det här, som där borta, hade vi inte haft någon skillnad. Då hade det varit trycket upp 1 kilo pascal. Och vi hade, om arean hade varit lika, så hade kraften blivit 100 newton. Men nu ser ni att vi har gjort arean större här. Den är 0,5 kvadratmeter. Så det vi vet nu är att en kilo pascal är lika med en kraft som vi inte vet, delat med arean som är 0,5 kvadratmeter. Jaha. Och det här är ju en ekvation, så jag kan då lösa den genom att multiplicera med 0,5 på bägge sidor. Där och där. Och då tar de här två ut varandra. Och det där blir då kvar det här. 0,5 gånger 1000 är lika med 500. Så vad är det som är 500? Jo, det är den här kraften. 500 newton. Och om ni har varit uppmärksamma nu, så märker ni här borta 100 newton. Men den här kraften blir nu 500 newton. Alltså 5 gånger mer. Så kraften uppåt har förstärkts 5 gånger. Vi tar ett räkneexempel till. Här har jag ändrat kraften. Jag har 200 newton. Så vi vet att kraften är F lika med 200 newton. Arean har jag samma. Den är lika med 0,1 kvadratmeter. Så nu räknar vi ut trycket i vätskan. Och det får man genom att använda sig av formeln P lika med F genom A. Alltså 200 newton delat på arean som var 0,1. Och det här blir 2000 pascal eller 2 kilo pascal. Så nu har jag dubbelt så högt tryck i vätskan. Så hela vätskan har nu trycket 2 kilo pascal. Överallt i vätskan så trycker det med det här trycket. Det är vad Pascals princip säger. Överallt samma tryck i ett slutet system här. Okej. Så vätskan förmedlar trycket vidare hit bort till den här kolven. Och den är ju rörlig. Här står det nu att arean är 1 kvadratmeter. Det är 10 gånger mer. Man kan också tänka så. Det är 10 gånger mer än arean här borta som var 0,1. Och då kommer kraften bli 10 gånger större. Så kraften F kommer bli 10 gånger mer. Varför? Okej, vi kör lite matte igen då. Vi vet nu att 2000 pascal som har trycket i vätskan är lika med kraften, och den här heter F2, då menar jag den här uppe. Så, och vi vet inte den kraften. Men vi vet arean här nere, den är 10 gånger mer, så den är 1. Här borta var det 0,1. Ja, den här ekvationen var inte så svår att lösa. Jag helt enkelt multiplicerar med 1 på bägge sidorna. Så då får jag att kraften F är lika med 2000 newton, som är 10 gånger mer än 200 newton. Ja, ska vi avsluta det här med att sammanfatta lite grann vad som händer? För någon kan ju tycka att det är märkligt att bara genom att trycka ner en kolv i en vätska så här
Och göra en aria här borta lite större, så får man en större kraft. Var kommer den här styrkan ifrån? Ja, det är inte riktigt så enkelt att det bara är att trycka ner. För om man tittar noga när man trycker ner, så ser ni här har jag lagt till någonting. Man måste trycka ner ett större avstånd här. För att den här stora kolumnen på den här sidan ska röra sig ett mindre avstånd. Alltså det du vinner i kraft förlorar du i väg. Så här måste man trycka en längre väg ner. För att den här ska gå en kortare väg upp. Men å andra sidan så blir den här kraften F2 mycket större. Så i det här fallet, om jag har F1 och arean, jag delar dem för att få kraften. Det trycket, förlåt, F1 delat på arean. Då får jag pascal i vätskan här. Den fortplantar sig hit. Och så tänker man för enkeltens skull, arean här, så mycket större arean här. Så blir kraften så mycket större. Så kraften blir så mycket större arean här, så mycket större A2 är multiplicerat med trycket. Så om vi säger att vi har trycket i vätskan 3000 den här gången. 3000 pascal. Och arean här är 100 gånger mer. Större än arean i 1. Ja, då kommer ju det här bli 3000 gånger 100. 300 000 pascal. Och nu kan man lyfta lastbilar. Så det är väldigt bra att förstärka en kraft genom att göra den här arean A2 större. Och man kan då använda sig av en vätska, för att trycket i vätskan är hela tiden konstant. Samma tryck överallt i vätskan. Och det var Pascals princip. Jag hoppas att den här videon var till någon hjälp och sammanfattar det viktigaste i principen. Tack för att ni tittade.